tränar du allting med. Men jag är ingen rolig på fest. Jag kommer inte dricka. Du behöver inte dricka. Det kommer bli jättekul, jag lovar. Men alla andra kommer ju dricka. Du kommer dricka. Jag ska försöka ta det lugnt, okej? Okej då, men måste Marley verkligen med? Han skulle inte stå och raka på. Jag tänker inte åka fast bara att han inte kan låta bli puffare. Vi kan låta han göra sin grej någon annan. Vi kan inte bara skita i honom, eller hur? Nej, men jag tänker inte liksom... Han ska alltid testa gränserna. Det kommer bli kul, jag lovar. Men vet, han kanske delar med sig lite. Packar du ner drickan? Ja. Muggan också? Gör det, allt som ska med mig. Ja, men bra, då blir vi fulla då. Ja, vill du det? Eller ska vi röka lite Maja kanske istället? Ja, men om du vill. Du kan ju fråga Marley om hon är med sig det. Ja, jag gör det sen. Ja. Kan du gå och hämta tändvätskan där borta? Jag glömde. Ja. Det. Ja. Tja, Marley! Har du med någonting att röka eller? Ja, jag köpte av en snubbe igår. Ja, är det bra grejer då? Det är prima hashish från Oxelösund centrum. Fan vad bra. Ja, hallå? Ja, tja, det är Astrid. Ska ni göra något ikväll eller? Ja, vi hade tänkt att åka på roadtrip precis. Vi håller på att dra nu. Aha, okej, för att jag är lite uttråkad nu i helgen. Är det lugnt om jag hänkar eller? Det är Astrid. Ja, alltså vi hade nog bara tänkt att det skulle vara vi. Är det lugnt för dig? Men kom igen, jag är verkligen jättetråkigt. Och dessutom skulle det vara väldigt tråkigt om någon fick reda på vad ni gjorde ute i skogen. Fast du lovade att inte berätta för någon. Men låt mig bara följa med så är det lugnt. Ja, men häng på då. Vi möter upp. Okej, bra. Vad fan ska hon med nu också? Ja, hon hotade att prata om röken. Här är tändvätskan. Ja, men bra. Vi drar. Mm. Ja, men då var vi framme, hörni. Ja, det blir jätteschysst eller för en lägereld. Ska vi börja med brasan eller? Fakta, jag tänker börja dricka istället. Men Stella, vi kan väl gå och plocka lite ved eller något till brasan? Ja, det kan vi göra. Ja. Jaha, är det någon som tänker hjälpa mig eller? Nej. Jag vet inte, jag brukar oftast inte dricka så mycket. Nej, jag förstår. Det är ju bra att liksom dricka lite lättare saker om inte van. Ja. Vad brukar du dricka? Typ öl och cider? Ja, typ. Men alltså, det skulle inte bli så här jättefulla. Men vi är ju i skogen ändå, det är inte så smart. Ja, vi får se. Men om jag måste spy in busken så kan du få äran att hålla upp mig kvar. Tack, jag känner mig hedrad. Jag går och letar efter timmar här. Jag går och kollar här borta. Kom! Vad? Vad är det? Men kom, det är någon där. Det är väl inte alls. Men jo, det stod någon där. Nej, du kanske hallucinerar. Har du tagit lite Marlies brajbraj eller? Stod någon där. Okay. Vilken tid det tog för er då? Har ni funnit något annat roligt ute i skogen kanske? Nej, men Stella sa att hon såg något, eller hur var det nu? Ja, men alltså jag såg någon som stod där och tittade på oss. Ja, men det var väl bara någon snusgubbe eller? Jag vet, skitsamma. Ja, jag frågade henne om hon tog lite av ditt braj-braj. För jag såg ingen när jag tittade. Det kan fan stämma. Tar du ett bloss av den här så kan vi se skummis här överallt. Shit, akta yxmörad! Fan, vad töntiga ni är! Apropå ingenting, vi har fått igång elden. Vänta, ni? Det var väl ändå jag som gjorde det? Nej. Medan ni satt och läste det där på franska. Åh, baguette. Baguette. Nej, ge mig! Paris, baguette. Je suis un roman poche. Jävla röktomtar. Kan någon tända på brasan lite mer? För jag fryser jättemycket. Ja, jag fixar det. Det här var ju en kul fest, ni kunde ha bjudit hit lite människor i alla fall. Ja, det är ju fan nice skog här. Jag kan inte fatta att vi inte varit här förut. Alltså jag fick tipset av en kompis, jag bara tänkte att ni kunde testa. Ja, det är fint, men det är någonting här som inte känns bra.
Tänker på den där gubben eller? Fan vad larvig du är. Jag håller med. Skit i honom. Nu ska vi ha kul. Är det någon som vill ha hembränt? Jag snodde från min farbror Torsten. Jag vill ha! Nej, jag dricker inte sånt som är gjort i någon tunna hemma i någons badrum. Och då sa jag, kom ketchup så går vi. Kolla, det kommer någon! Vem fan är du? Kan vi hjälpa dig med något? Det här är privat område. Alltså sorry, vi trodde det var allemansrätten som gällde liksom. Det är inte lämpligt för er att vara här. Det är inte lämpligt för någon att vara här. Varför inte? Kan jag sätta mig? Visst, absolut. För många år sedan, innan ens ni var födda, så fanns det en man i Moskva. Den här doktorn var specialiserad inom lobotomi och det sägs att han kom på ett sätt som man kan kontrollera en människa fullt ut. Han använde sig av lobotomi på små barn för att göra dem mindre självständiga och injicerade sedan olika mineralhaltiga preparat i hjärnan för att påverka hur deras hjärnor utvecklades. Han tyckte att problemet med människan var att de är så svåra att styra. Att människors känslor och empatier alltid tog över när de ska få någonting gjort. Och han trodde på principen att ramen för allt en personlighet kan utvecklas till sätts redan i barndomen. Så han trodde på att man kunde anpassa barnets hjärna om man inte väntade för länge. Han ville göra människor mer effektiva och lydiga människor som inte tänkte för mycket eller ifrågasatte staten. Detta blev ett stort intresse för Sovjets regering då detta var något man önskade. Därför fick doktorn hjälp och stöd i form av enorma summor pengar och försökspersoner så att de kunde fullständiga sitt livsverk. Många barn fick utstå långa psykiska behandlingar, otaliga injicering av mineraler i hjärnan och ständiga psykologiska studier för att testa om metoden hade fungerat. Dessa barn förlorade sin personlighet för gott och blev helt apatiska. Experimentet misslyckades och barnen blev alltför livlösa och skulle inte kunna fungera i ett samhälle. Men det sägs att han i slutändan lyckades med två bröder, att de blev precis som han ville. Men vad hände med doktorn? Det var väldigt kontroversiella metoder han använde sig av och han fick ständigt fler och fler fiender. Och hans kontakter i det sovjetiska rättssystemet övergav honom en efter en. Till slut fanns det ingen annan utväg för honom än att fly landet. Men efter det finns inga uppgifter om honom så ingen vet vart han är eller om han fortfarande lever. Här i närheten finns dock en gammal gruva med nästan exakt de rätta halterna av mineraler som den i Moskva hade. Och det är ovanligt höga halter av just de mineralerna doktorn behövde. Dessutom har bland annat jag fått in många anmälningar genom åren på märkliga saker som har hänt här ute. Du menar att han skulle finnas någonstans här omkring? Jag föreslår att ni ger er av genast. Det är inte bra för er att vara här. Vad fan, blev du rädd för det där? Vill du åka hem till mamma nu också, eller? Nej, vi ska inte åka hem och gömma oss. Lyssna på, det var bara en gammal gubbe. Var det han som du såg ut i skogen? Nej, det var inte han och det gör det bara ännu värre. Det betyder att det finns två skumma jävlar där. Men vi är ju 6 stycken, om de kommer tillbaka kan vi lätt slå ner dem. Ja, jag försöker bara prata med dem. Jag fick en idé. Vadå? Ja, men den där gruvan han snackade om, vi går och kollar. Ja, fett kul, jag är på. Jag följer med, det är ändå skittråkigt här. Jag stannar kvar med Stella, hon är ju beredd på Hagamannen. Men lägg av! Skämda bara. Är ni säkra på att det här är ett väg? Får vi chansa lite? Tror ni de var kul i tältet där, eller när ni inte... Jag skulle inte förvåna mig. Alltså, här måste det vara. Shit, alltså! Jag tänkte faktiskt. Vad mysigt vi har det. Ja, men du är fortfarande inte rädd för Hagamannen. Nej, det är jag inte.
klarar dig då när jag går och vattnar busken ett tag? Det är jag säkert. Ja, bra. Det ser ut som Gollums grotta! Och det luktar möglig pensionär! Frans! Lena Malmberg, alltså.